Larsson recenserar. Omslaget till nummer 13 är gjort av Rolf Goos och föreställer Fantomen som sitter uppklättrad i ett träd och övervakar en flod. Det är en framsida som känns ganska typisk för hur de såg ut på 60- och 70-talet. För mig är det ett trevligt omslag bland alla i mängden. Numrets Fantomenberättelse heter Trofétjuvarna och är ett dagstipsäventyr från 1968 av Lee Falk och Cy Barry. Det gick i Fantomentidningen redan i nummer 25, 68. Trots att det då hade titeln Djungelolympiaden så är alltså äventyret här en ren repris. I Bengalis djungel samlas djungelstammarna vart fjärde år för att anordna Djungelolympiaden. Där tävlas det i diverse halsbrytande och farliga grenar. Den stam som vinner olympiaden får, förutom äran, ta med sig hem en stor juvelfylld pokal, även kallad Fantomen-trofén. Få människor utanför djungeln känner till djungelolympiaden eller troféns existens. Men en liten liga av förbrytare får höra talas om den värdefulla trofén då de kommer i lag med Oban. Han är en man från Ogan-stammen som det har gått illa för så att han har hamnat i fängelse. Ligan hjälper Oban att rymma från fängelset i utbyte mot att han ska hjälpa dem att komma över Fantomen-trofén. Tillsammans med en av de kriminella återvänder Oban till djungeln för att på något sätt stjäla den. Problemet är dock att Fantomen själv närvarar vid djungelspelen så att ta pokalen är lättare sagt än gjort. Trofétjuvarna är en skapligt bra Fantomenhistoria. Den är rätt rak och jordnära. Intriger kring stölder är något som Lee Falk ofta återkommer till och den här gången så blir det ganska bra. Cy Barrys bildrutor håller hans vanliga jämna och goda standard och det finns ingenting jag kommer på att klandra äventyret för. Det är sålunda ganska bra. Det här numret innehåller två biserier, varav riddarserien Roland den Järve är den första av dessa. Den är skapad av Craig Collins och episoden heter Turnerspelet. Det handlar i korthet om hur den brittiska kungen Henrik den VIII vill ha någon som kan pröva hans nya rustning så att han vet vad den klarar av innan han själv använder den i skarpt läge. Kungen ger uppdraget till en Sir Malcolm som ska delta i en turnering om någon vecka. Sir Malcolm ser det som en stor ära och lovar att ställa upp. Det går dock inte bättre än att Sir Malcolm kidnappas av sin motståndare Bruce flera dagar innan turneringen. Han slängs in i en jaktstuga för att han ska bli hungrig och utmattad innan tävlingen. Genom en osannolik förväxling blir det till slut så att den modiga hjälten Roland blir den som får ta på sig rustningen och kämpa mot den illvillige Bruce. Det här är en riktigt trist serie och tack och lov blev den inte långlivad i Fantomen-tidningen. En väldigt stelt berättad historia som måste ha känts mossig redan 77. Roland lämpar sig bäst att bara bläddra förbi. Den andra biserien är Mandrake i en episod som kort och gott heter Lerkamelen. Det är ett amerikanskt dagstripsäventyr från 55, skrivet av Lee Falk och tecknat av Phil Davis. Berättelsen börjar med att Mandrakes fästmö Narda får ett brev som upplyser henne om att hon kommer att få sina juveler stulna på den bal hon ska gå på. Brevet är från Lerkamelen, världens skickligaste tjuv, som även är en mästare på förklädnader. Narda blir tveksam till att gå på balen, men Mandrake övertygar henne om att gå dit med juvelerna ändå. Han tror att det kan ge en bra chans för honom att fånga den ökände tjuven. Men Lerkamelen ligger ett steg före. Han har nämligen klätt ut sig till den poliskonstapel Higgins som ska vakta Narda under balen. När ljusen slocknar för ett ögonblick passar han på att byta ut juvelerna runt Nardas hals mot falska kopior. Det tar ett bra tag innan Mandrake och Narda inser vad som har hänt. De hittar den verkliga Higgins nedslagen, men då har Lerkamelen redan hunnit smita undan. Därefter följer en avancerad och lite förvirrad katt- och råttalek mellan Lerkamelen och Mandrake. Mästertjuven lyckas undslippa gång på gång. Lerkamelen är precis så gammaldags som man kan förvänta sig av ett Falk Davis-äventyr från 50-talet. Det är inte tråkigt, snarare lite fånigt och smålustigt. Det är okej. Jag har läst betydligt sämre Mandrake-äventyr.
Fantomen nummer 13, 1977, är ett innehållsmässigt ganska blekt nummer. Det bjuder på ett ganska bra Fantomen-äventyr, men båda biserierna är i torraste laget. Framförallt Roland. Nej, nummer 13 är inget man direkt behöver skriva hem om. Det har förmodligen bara ett värde för samlare. Tack för att du har lyssnat. Titta gärna på en annan recension eller prenumerera på min kanal. Ha en fortsatt bra dag.